Det är på vattnet för detta. Välkommen tillbaka, Tifo. Tack så mycket. Hur känns det att vara tillbaka i Solna på Friends Arena? Känns superbra. Kort om första halvlek, vad säger du om den? Inte det resultat vi har när vi går in, men det går inte bättre att tycka av. Vi har den här matchen först, sen ser jag långt ifrån oss. Vad gjorde du själv? Du fick tidigare att du hade Sydafrikas anslag. Vad var det? Nej, nu vill jag med lite grann och sen över den tid jag har. Kan du ge oss en liten hint om vad det kommer vara? Nej, det kommer inte. Det kommer inte, sorry. Okej. Okay. Och då vill vi titta på Celtic som lag. Jag vet att du själv har aktivit i Danmark i några år. Hur kommer det?